Vem vördar dagmasken? Odlar den djupt under gräsen i jordens mull. Han håller jorden i förvandling. Han arbetar helt fylld av mull. Stum av mull. Och blind. Han är den undre, den nedre bonden. Där åkrarna klädas till skörd. Vem vördar honom? Den djupe, den lugne odlaren. Den evige grålille bonden i jordens mull.